Hej på er! Nu är det dags för en fjärde incheckning av projekt Midsommar. Va? Det har redan gått 4 månader. Hjälp! Jag måste bara smaka lite igen. Vi har precis varit iväg till Rökan. Rökan har ställt upp en foodtruck i Hallsta. Så att, jag har tagit en tugga i bilen. Men jag måste ta några tuggor. Alltså, har ni inte provat Rökans rullar så gör det ifall de kommer i någon foodtruck i närheten av er. De åker på turné. Det här är faktiskt 3:e gången vi handlar för dem. Första gången var i Eskilstuna. Andra gången var i Enköping. Och idag nu då var i Hallsta. Pepsi Max. Mm. Jag tog en blandning av pulled chicken och kebab. Och så tog jag 2 såser. Vitlökssås och mild. Nu får jag nog paltat, va? Idag har jag på mig min Lars Winnerbäck-tröja. Alltså, det ser ut som att det kan bli en konsert i år. Den är ju framflyttad nu 2 år, så att nu får vi verkligen hoppas att det blir av. Okej, uppdatering av projekt Midsommar. Det är det vi ska göra idag. Projekt Midsommar, det är det projekt där vi får välja mellan 20 olika ord som symboliserar midsommarafton för just oss. Vi får välja 7 stycken ord. Och 7 produkter som passar in med de 7 orden. När de är slut så åker de ut. Och så plockar vi in en ny produkt. Alternativt, ifall vi helt enkelt är tröttna på dem, då får vi skicka ut dem ändå. Man ska ju inte lida i sina projekt. Det är ju kul med smink, eller hur? Och det här är ett roligt projekt. Men okej, nu är det marsuppdatering. Och då ska vi titta vad som har hänt sen förra gången då. Den här är vi. Ska vi titta på först. Det är ord nummer 20 som symboliserar grädden till tårtan. Eller grädden till jordgubbarna. Det här är ett solskydd. Och idag vägde den 164 gram. Så att jag har lyckats använda 2 gram sedan december när jag tog in den. Det är ju som en, det är en mos. Det vart det grädde precis överallt. Det är ju som en mos och den här väger ju inte många gram. Det var en av er som kommenterade förra gången jag gjorde min uppdatering. Jag sa att solskydd ska man ju inte spara från år till år. Men det var en som sa att i och med att den här är i den här typen av förpackning så skyddas ju den från luft. Så man kan visst spara de här från år till år. Så helt plötsligt så känner jag att jag behöver inte alls skynda mig att liksom slösa upp den här. Utan den här är fullt funktionsduglig. Och nu börjar ju, solen faktiskt titta fram. Och sitter man ute i solen eller så känner man faktiskt att solen tar. Så den här tänker jag fortsätta använda som solskydd nu då. Så att jag behöver inte alls ha någon panik att den måste göras slut på inte. Nej. Men 2 gram alltså. Det andra ordet, det är nummer 14 och det är vatten. Och produkten till den, det är en olja, en hårolja, Caperona Oil. Healing and Repairing Treatment for All Hair Types. Och man tar ju en, ska jag visa, en sån här liten klick kanske. Mer tar man ju inte. Och jag som har lite tunt hår så här. Jag kan ju inte direkt lägga på olja här uppe. För då ser det ju fett ut. Utan jag måste ju hålla mig här i längderna. Så att jag som ni förstår. Så det går inte åt så himla mycket varje gång. Men idag vägde den här 99 gram. 3 gram mindre än förra månaden. Och 9 gram mindre än från starten. Och starten var i december. Så att. Den här, det börjar faktiskt ta sig. Nästa ord är ord 9.
Och det är ordet krans, någonting runt. Och så jag har då ett lipgloss och förpackningen är ju rund. Och den här checkade in på 41 gram idag. Och det innebär att jag har gjort av med 7 gram sen i februari. Och ni ser här att jag har grävt lite grann i den. Det här är ju ett lipgloss. Som är... Alltså det är en jättefin färg. Jag tycker faktiskt om den här färgen. Sen är den faktiskt otroligt fin att ha lite grann så här på kinderna. Som lite rosa här. Så det är ju roligt att det har börjat synas att jag använder den, tycker jag. Mitt fjärde ord, det är ord nummer 5, ljuset. Och det jag har valt då, det är Akos Sunkist Body Lotion. Alltså en body lotion som man gradvis får lite färg av. Och den checkade in på 120 gram idag, vilket är 5 gram mindre än i februari. Och 63 gram mindre än i december. Jag vet inte om det syns, men här någonstans är den nu. Så att ja, men smörjer man in kroppen några gånger så går det ju lite grann. Det gör ju faktiskt det. Jättekul, den här tänker jag fortsätta kämpa med. Och nu är det ju jättefint att lägga på så man får lite färg på kroppen, eller hur? Mm. Sen mitt femte ord, det är familjen, nummer 3. Och det är familjen, någonting man både kanske älskar och hatar. Man känner väldigt väl i alla fall. Och jag har valt... Jag valde ju ett puder från Revolution, Bacon Finish. Det är ett puder som jag har haft ganska länge, inte använt så himla mycket tidigare. För jag har ganska mycket puder och man gör inte av med så himla mycket puder. Men den här, det är bra, det är ett bra puder. Så att jag vill verkligen använda det. Och det vägde 41 gram idag och det är 7 gram mindre sedan februari. Så faktiskt, och ni ser ju här va, att det har faktiskt börjat taga sig. Och det är även 12 gram mindre sen i januari när jag plockade in den här produkten. Så jag måste säga att, ja men alltså, bra jobbat ändå. Det är progress på varenda en av de där 5 produkterna. Och nu har jag till och med 2 produkter som har tagit slut. Så jag har inte legat på latsidan den här månaden heller. Absolut inte. Någonting som jag plockade in förra gången, det var det som symboliserar ordet natt, ord nummer 13. Och det är en ögonkräm som jag har haft på mig på nätterna. Från Eucerin. Den vägde idag 19 gram. Och när jag tog in den i februari så vägde den 23 gram. Så 4 gram har jag gjort av, men den var inte ny. Det var den inte, men det fanns en hel del kvar i den. Men nu är den slut, så själva förpackningen väger ju 19 gram då tydligen. Och det är ju så här liten, ja men så här liten metallapplikator, den väger ju också lite grann faktiskt. Och den andra produkten som är slut, det är den som symboliserar ordet raketen, ord 11. Någonting som påminner om rymden, någonting skimrande. Och då valde jag Revolutions läppstift. För det första så kan man ju tänka sig att den liksom kommer upp som en raket så här då. Men sen är den också skimrande, jag ska visa. Den är ju turkos i förpackningen, men när den kommer ut i luften så då blir den en jättefin rosa lila färg faktiskt. Och den är lite skimrande, jag vet inte om det syns. Det är lite glitter i den. Eller skimmer. Men den är att betrakta som slut nu. Den vägde 18 gram idag och då har jag alltså använt 3 gram sedan förra månaden. Så att det är jättebra jobbat. Så 2 produkter är slut och de övriga 5 har jag jobbat på bra med. Bra jobbat Karina, säger jag då faktiskt. Och då ska jag plocka in 2 nya produkter. Jag vill ju bara välja sådana ord som är aktuella för mig. Alltså vi dricker inte snaps. På midsommarafton. Vi gör inte det. Vi har ofta mycket barn med oss och sådär. Och snaps mitt på dagen. Alltså nej. Nej. Jag gör inte det.
Jag gör faktiskt inte det. Så att det ordet vill jag inte ha. Så att det är vissa av de här orden som jag liksom känner att nej, jag vill inte ha de här orden. För det är inte min midsommarafton. Men däremot små grodorna. Ord nummer 10. Små grodorna, ja men det hoppar vi ju. Eller små grisarna, men det är ungefär samma sak, eller hur? Och då valde jag den här, för då kunde man välja en liten produkt som var liten eller grön, eller liten och grön som den här är. Och har ni tittat på mina Project Pen sen tidigare så känner ni igen den här. Den här var med i Project Pen 2021, alltså mitt stora Project Pen 2021. Men jag gjorde inte slut på den, men den börjar få några år på sin lilla nacke. Det är ju en concealer som neutraliserar rött då, i och med att den är grön. Men nu så ska den användas upp. Så att den här får hoppa in. Och den väger idag 9 gram. Så får vi se vad som händer med den. Sen så valde jag ett mörker, nummer 6. Någonting som är mörkt eller någonting som är svart. Och då valde jag faktiskt den här. Det är en kräm från märket Avant. Den har fått en glossy box, så att den har ju några år på nacken. Men den är inte använd. Den har jag liksom sparat på. Men jag vill inte spara den längre. Så det är både en face och eye night cream. 50 ml är i den. Och den vägde 50 gram. Så den här tycker jag passar extremt bra på nummer 6, mörker. Då har jag en ny startsjua här för april. April, din dumma sill. April. Och nästa gång vi ses, då är det i slutet på april. Då är det bara några dagar före sista april. Sen kommer maj. Alltså nej. Nu vill jag att det går. Nu vill jag att det går långsamt. De här månatliga uppdateringarna, jag upplever att de är lite ångestladdade, för att då blir det så tydligt hur fort tiden går. Nu har det gått en månad till, och nu har det gått en månad till, och nu har det gått en månad till. Ja, nej. Jag är ju sån här som tycker om när saker och ting ligger framför mig, när man har allting kvar, när man kan drömma och alla möjligheter finns. Allting ligger framför en. Sån är jag. Men okej, sammanfattningsvis. De produkter jag ska jobba med nu under april månad är solskydd, hårolja, lipgloss, bodylotion, puder, color correcting och en ögon- och ansiktskräm. Ja, det var allt för idag. Tack för att du tittade och sköt om er. Och så ses vi om en månad igen då. I april. Ha det så bra. Hej då!